Hej igen! Det var väldigt bra tag sedan jag la upp en video. Eller typ över en vecka i alla fall. Men det... Ja, som ni kanske har sett på titeln så ska jag berätta hur hela... Alltså hur jag märkte att jag var gravid och hur allting verkligen startade. Men innan jag börjar prata om det så ska jag bara flika in att jag höll på med en vlogg som jag spelade in för över en vecka sedan. Måndagen där efter jag fyllde år. Som jag har försökt med och jag har redigerat. Och sen när jag hade redigerat en bit så sparade jag den. Och sen när jag skulle gå in nästa dag så var ljudet borta så var jag tvungen att redigera om den igen. Så när jag väl hade redigerat den. Ja, Oliver sitter här. Men sen när jag hade redigerat den och skulle lägga ut den så var det typ... Över hela bilden så här på YouTube så var det liksom en text där det stod liksom vilket redigeringsprogram jag hade använt. Så vissa kanske redan har sett den för jag har inte tagit bort den, men jag tog bort den ganska snabbt. Så då testade jag ett annat program, men när jag la ut den så var det likadant. Så att jag måste fixa det där, så att nu filmar jag på min telefon igen. Men det är bara för att jag måste verkligen få upp en video, känner jag. Och det är jättemånga som får... Så han är världens snällaste babys, men så fort jag ska spela in, då är det inte kul. Det går inte så jättebra det här med kameran, men jag tänker att jag måste spela in en video. För jag har inte lagt upp en video på snart över en och en halv vecka. Men till själva videon. Så att ni vet att varför det inte kommer upp videos, det är då för att... Det inte går med redigeringsprogrammet, men jag ska fixa det för jag tror jag vet hur jag har löst det, men jag har bara inte orkat. För att det var så mycket för att jag håller på att plugga till mitt körkort som jag ska skriva upp om 2 veckor. Så jag håller på att plugga till det och sen måste jag ta hand om Oliver så ska jag fixa det där, så det är ganska mycket. Men jag ska försöka, men jag spelar in den här videon nu så får ni i alla fall en video för att det är många som har undrat efter en video. Så att vi sätter igång med själva. Så jag var reda på att jag var gravid. Ungefär, jag tror det var den 22 december 2019. Så tog jag mitt gravtest. Men det var på fredag, det här var på söndag. Och så på fredag den 20, tror jag det var, så kom min mamma hem typ, och hon bara sa så här, hon bara, Elin, alltså... Typ såhär, att din mage är väldigt stor, alltså när hade du mens senast liksom? Och som att jag kom på så sent så inte jag haft liksom min mens på jättelänge. Så att jag sa väl typ hur länge det var, men eftersom att jag då var gravid så får hon liksom inte sin mens och bla bla bla. Men ja, hon bara, jaha, oj det var ju länge. Jag bara, ja men den är ju liksom oregelbunden så det är inte så konstigt. Men sen i alla fall så hon bara, men är du inte gravid då? Jag bara, men nej, åh, klart jag inte är gravid. Jag får bara lite svullen mage ibland liksom, för att magen börjar liksom synas då. Jag var ju liksom i vecka 22 typ. Så att då, vad heter det? Hon bara, okej, ja. Sen så åkte hon iväg en sväng och så kom hon hem igen. Och hon bara, men Elin, alltså jag tror verkligen att du är gravid. Det kan ju liksom inte vara någonting annat. Jag bara, men nej, det är ju såklart jag inte är gravid liksom. Så att, men sen så åkte hon i alla fall och köpte ett gravtest som hon tyckte jag skulle göra. Och jag bara, men jag tänker inte ta det för att alltså, jag ville inte att det skulle vara positivt. Så jag var jättenervös. Så att jag bara, nej jag vill inte ta det. Men hon bara, jo du måste ta det Elin typ. Så att jag bara, men jag väntar till efter julafton liksom. Jag kan göra det på julafton, för julafton var ju på tisdagen då, och det här var liksom i fredags. Så att jag bara, men jag väntar till onsdagen efter liksom julafton, för att jag vill inte att alla ska liksom veta det på en gång liksom. För om jag ska göra liksom abort så vill inte jag att alla ska veta att jag har liksom varit gravid. Så att jag väntar, och bara okej då, men på söndag måste du ta det. Jag bara, nej jag tänker inte ta det. Hon bara, jo du tar det nu. Ja, så då åkte hon iväg och så var hon sin kille där. Så att då var det
bara jag och Jakob här hemma. Och då på kvällen då så tog jag det och det bara laddade. Men sen var det då positivt på den där stickan. Ja, det var då positivt och jag var så jävla rädd och började gråta. Och så skrev jag till mamma, jag bara, du hade rätt, det var positivt. Hon bara, okej, okay, ja, typ. Hon var lite sur eller vad man ska säga, jag vet inte, men hon var lite chockerad. Så att, och då ville vi liksom göra bort, så då... Ja, så sen var det måndag den 23 då och då ringde vi ungdomsmottagningen här nere och fick åka dit och prata och typ så här, ja, vi pratade lite och sen ringde hon typ till aborttagning eller någonting ringde hon och då fick vi, då sa hon bara, men ni kan vänta typ till efter julafton, till onsdag efter julafton så kan ni få åka upp och göra en kontroll, men eftersom jag inte hade haft min mens på så länge så trodde de att jag var väldigt långt gången. Och det var jag ju såklart. Så att det har varit att vi åkte hem hit och så avvaktade vi. Men sen ringde de och bara, nej men vi vill att du kommer upp hit. Vi vill att du tar, vad heter, eller att vi testar dig så vi får se hur långt gången du är. Så att det var bara att vi satt oss i bilen och så åkte vi upp till lasarettet och... Så fick jag lägga mig där och med benen upp i vädret typ. Och göra en gynundersökning. Så stoppar in massa grejer i min där nere. Och testade mig med ultraljud på magen gjorde de. Och då var det en läkare och hon bara, jag tror att du är typ i vecka 18 kanske. Och vi bara, okej, okay, ja det är bra. Och sen, men hon sa, hon bara, jag är inte säker, det kan vara längre gånget. Men sen tog hon in en till läkare och då sa hon att ja, men du är i vecka typ 26, eller nej, i vecka 22. Och det är då i vecka 22 och jag var då gången vecka 22 plus 6. Och det är mellan vecka 18 till 22 så måste man skicka in papper. Det sa jag nog i mitt förlossningsvideo också, men då måste man skicka in papper och få tillåtelse att göra abort från att barnet redan är ett foster. Men eftersom att jag redan var 6 dagar, liksom 22 veckor och 6 dagar, så hade vi inte hunnit skicka in de där papperna och fått liksom bekräfta, för då hade jag redan gått in i vecka 23 och då fick man inte göra abort. Så de sa det att det går inte att göra någonting och vi försökte med allt, jag och mamma satt där inne i det där rummet. Och bara försökte med allt och bara, men snälla kan vi inte göra det i alla fall? Och bara, de bara, nej vi får inte, det går inte. Och vi kommer inte hinna skicka in de där papperna eller vad det var. Så då började jag och mamma bara störtböla. Alltså vi bara satt där och grät för att alltså, det var inte det här vi ville. Vi ville komma upp och liksom göra abort och så var det. Trevligt att du bajsar med mig. Ja, så vi ville liksom upp dit och göra abort, men så blev det ju verkligen inte. Så jag satt i det där rummet och sen, för jag kopplade inte med då, utan jag och mamma åkte själv. Ja, så att jag gick ut från det där rummet och så ringde jag Jakob och alltså vi pratade i typ 20 minuter. Och jag bara grät och grät och grät. Och han var väl mer chockerad. Han fattade typ ingenting. Men... Sen fick vi i alla fall en tid till att göra ett ultraljud så man kunde liksom få se bebisen. Och då blev vi, ja då fick vi komma ner till en annan avdelning och så fick vi ultraljud. Och hon sa, nej men du är bara i vecka 21, 20 typ. Vi bara, ha så det går att göra bort? Hon bara, ja såklart. Och sen när hon tog ut de där bilderna, man får ju såna här bildgrejer. Ja, jag kan klippa in en liten bild här på han. Ja, så vi bara, så att vi vill inte se de där bilderna ifall att det liksom gick och jag bort och så hade vi liksom fått han på bilder. Då blev man ju jätteledsen om man fick se han och sen var det liksom ingenting. Så att, ja men hon bara, ja men du är i vecka 22, eller 21 sådär. Vi bara, ja men vad bra, då kan jag göra bort. Hon bara, ja. Och då var vi liksom osäkra för de andra sa att jag var liksom i vecka 22, men hon säger att vi är vecka 21, så vi blev så här
vi kastade mellan olika svar hela tiden. För vi blev jätteoroliga vad det var, men sen i alla fall så, vad heter det, så gjorde vi någonting med typ några tester och vad. Och då var det konstaterat att jag var i vecka 22. Så att då fick vi de där bilderna och då var det en kille, för det ville jag kolla upp väldigt snabbt. Så då var det bara att ställa in sig på att jag skulle föda barn och få barn. Och ja, man kan ju ge det till fosterfamiljer och sånt där, men det känner jag. Jag vill inte ge bort mitt egna barn till foster. Även fast jag är så ung så vill jag verkligen inte det. För fan vad hemskt att föda ut sitt egna barn, få upp det på bröstet och gosa med det lite typ och sen bara ge bort och typ aldrig mer få träffa det. Eller man får ju träffa det, men ändå. Fan, skulle jag aldrig klara av. Och lite som mamma också, hon bara, nej men jag tycker verkligen att vi ska behålla det och sådär. Och sen fick med Oliver. Ja, och sen fick vi gå och prata med SOS och lite sånt där, och vi fick behålla barnet för de tyckte att vi var väldigt bra föräldrar och sådär. Så att ja, och här är en bild på första bilden jag tog på magen då. Jag var väldigt liten, så därför kunde jag inte fatta att jag var gravid heller, för att jag liksom har ju, eftersom jag märkte så sent, så har inte jag tänkt på det. Alltså jag har mått lite dåligt, klart jag kommer ihåg en gång när jag var i skolan, då mådde jag jätteilla, jag höll på att spy typ. Men jag tänkte inte mer på det liksom, det var inte så att jag första gången, eller första jag tänker på att jag är gravid liksom. Och sen var jag och mamma utomlands faktiskt i september. Och då när vi satt på en restaurang, då hade vi åkt båt innan, så jag tänkte, ja men då var jag lite åksjuk, för jag kunde inte äta, jag mådde så illa och bara var yr. Jag tänkte väl inte mer på det, men nu i efterhand så vet vi ju att det är ju för att jag var gravid som jag mådde liksom så där dåligt. Ja, så att det var liksom the story. Så att, ja. Och sen när vi kom hem typ några dagar efter julafton där, så gick jag och Jakob ut med att jag var gravid. Och efter det så har vi blivit typ inte kända, men alla vet vilka vi är, typ inte hela Sverige då, men alla som bor här och nu alla från min, men Oliver och alla på YouTube. Jag får typ så här jättemycket nya följare hela tiden och det är klart jättekul, men det är liksom så jävla sjukt. Och YouTube har ju gått hur bra som helst också, jag trodde inte att det skulle göra, det är jag sjukt glad med. Men det var typ det. Jag kom på att tänka på om jag ska berätta något mer, men jag tror faktiskt inte att det är något mer. Ja, och sen bara, jag tror att jag har varit gravid i slutet på juli. Det borde typ bli så eftersom jag födde i april. Ja, men det var the story. Min mamma kom på att jag var gravid. Fett konstigt. Men jag hoppas att ni gillar den här videon, så ska jag försöka med kameran och det. Så får ni tumma upp den här videon och prenumerera på min kanal, så blir jag super super glad. För att det här kommer ju gå jättebra liksom. Jag har ju växt så snabbt. Så att ni får ha det så bra, så ja, ni kan få se Oliver, så det är kanske därför ni följer min kanal. Han sitter här då. Här sitter han. Alltså han har blivit så stor. Ni kanske inte tycker det. Ni har inte sett honom sedan han föddes, men ja. Ja, men ni får ha det så grymt, så hörs vi nästa video. Då! Nu vinka.